Men det ska vara naturligt, frukt och grönt. Det är det som gäller. Det går inte för min del att jag liksom har svårt att förlika mig med andra som grillar annat. Som ändå alla som grillar har ändå ett hjärta tillsammans på något sätt. Vi är sammansvurna i någon pakt. Det här är absolut bästa att grilla. Det är sallad. Flamberat helst. Lite patina på dem där. Ja, det viktigaste med att grilla, det är att man gör det med människor man älskar och tycker om.